Han är snäll och glad ibland och dum och busig ibland. Det är Arfei Lobeli. Han är 7 år. Här är Mikko Mallikas. Pappa, on a oublié de me brosser les dents. Here is Alfie Atkins, 7 years old and a schoolboy. 35 olika språk och 10 miljoner sålda böcker. Gunilla Bergström och Alfons har från början till slut mötts av jubel. Första boken kom ut 1972 och det är en av Sveriges mest älskade och kanske bästa barnböcker. Recensionerna var hyllande från debuten 72. Och enligt Norges ledande litteraturkritiker är Gunillas författarskap ett av de viktigaste i Norden.